Rashid Farivar, riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Du fångades på film när du pratade med klimatdemonstranter utanför riksdagen. Kan du berätta lite grann om vad det var ni pratade om? Jag var på väg ut genom Riksgatan 2 där jag såg att klimatdemonstranter, de här ungdomar, de flesta ungdomar, de satt utanför entrén till Sveriges riksdag. Och tredje dagen var för mig, för att jag var inte här i måndags. Och min första tanke var att ja, de vill säga någonting, de vill prata med politiker. Då gick jag och satt och pratade med två av dem. Jag har tre små barn hemma och jag berättade till dem vad jag berättade till mina barn. Att de här nästa generationen, vi bygger dagens samhälle och de är ansvariga att bygga framtidens samhälle. Om de tycker att något är fel, då ska de arbeta för det, och att sitta där och strejka kommer inte lösa någonting. För mig är det tragiskt och sorgligt att se dem så hopplösa, att de är hjärntvättat av media, av de flesta fall skolan, att jorden kommer gå under om vi fortsätter att köra bil, eller vi, hur kan man säga, vi äter kött. Det är extremt sorgligt för mig att höra den, för det kommer inte ske. Det är ett klimathysteri som man har, hur kan man säga, man har hjärntvättat ungarna med det. Det sorgligaste är att de här ungarna, de har hela världens möjligheter. Jag är född och uppvuxen i världens bland fattigaste länder. Vi hade ingen frihet där. Vi hade ingen demokrati där. Vi hade inga möjligheter där. Kvinnor, män har inga möjligheter där. Här i Sverige, i västvärlden, de här ungarna har världens alla möjligheter. Världens bästa demokrati. Den mest frihet man kan få i hela världen. Utnyttja den. Arbeta, studera. Utbilda dig och gör något nytt. Behöver du bygga en elbil för att så kallade rädda klimatet? Gå och studera och jobba för det och fixa det. Men verkar det som att tog de till sig av det som du försökte berätta för dem? Jag vet inte, jag hoppas. Men den där verktyget, hjärntvättverktyget i samhället, är så stark. Det är svårt att generera hopp hos den unga generationen. Jag tror politikerna har ett ansvar att lyssna på nästa generationen och ge dem hopp också. Det finns en lösning och vi kommer hantera det tillsammans.